Den här föreläsningen handlar om beräkningar av andelen i procentform. Föreläsningens mål är att ni ska känna till samt kunna ge exempel på vad en andel är. Ni ska utveckla en grundläggande känsla för vad det innebär att mäta en andel i procent. Samt kunna beräkna andelar och ange svaret i bråkform, decimalform och procentform. Det första vi måste göra är att ställa oss frågan, vad är en andel? En andel är ett mått på hur stor del något utgör av en helhet. Vi tar ett exempel. Vi har en hästhage med 10 hästar. 4 av dessa hästar är svarta. De 10 hästarna utgör då en helhet. Vi kommer i fortsättningen att kalla detta för det hela. De 4 svarta hästarna är en del av de 10 hästarna. Vi kommer i fortsättningen kalla detta för delen. När vi sätter de 4 svarta hästarna i relation till det totala antalet hästar så pratar vi om en andel. Låt oss nu titta på hur man beräknar andelar. Andelar beräknas alltid med följande former. Andelen är lika med delen delat på det hela. När man sedan ska ange en andel så kan man ge svaret på dessa 3 olika former. Bråkform, decimalform samt procentform. Det svar man får direkt från formen innan man ens slår in svaret på en räknare är andel i bråkform. Om man beräknar detta bråk, till exempel genom att slå in det som en division på räknaren, så får man svaret i decimalform. Från decimalform kan man sedan omvandla till procentform genom att multiplicera sitt svar med 100. Låt oss fortsätta på vårt exempel med hästar. Vi hade totalt 10 stycken hästar i hagen, varav 4 stycken var svarta. Och frågan var hur stor andel av hästarna som är svarta. Vår formel är andelen är lika med delen delat på det hela. Det hela är vårt totala antal hästar. Delen är antalet svarta hästar. Så här får vi det då alltså. Det totala antalet hästar, ja det är ju 10 stycken. Antalet svarta hästar, ja 4 stycken. Alltså 4 tiondelar. Vi har nu fått svaret i bråkform. 4 tiondelar. Innan vi ger oss på att ta fram svaret i procent så måste vi se till att vi har en uppfattning om vad procent är. Procent är, som tidigare sagts, ett sätt att ange andelar. Ordet kommer från latinets percentum, som ungefär kan översättas med för varje 100. Tänka i termer av för varje 100 är nyckeln till att förstå hur procent fungerar. Tänk er till exempel en helt vanlig skolklass. Ni får reda på av läraren att det går 44% killar i klassen. Men vad betyder det egentligen? Det är nu man kan tänka i termer av för varje 100. Föreställ er att det går exakt 100 elever i klassen. I så fall hade 44 stycken av dessa varit killar. Och övriga 56 hade då varit tjejer. Alltså 56% tjejer. Nu finns det ju inte så stora klasser i Sverige, säger ni. Men tänk då att det går 50 elever i klassen, alltså hälften av 100. Eftersom 44 av 100 var killar och 50 var hälften av 100 så måste det nu vara hälften så många killar i klassen ifall det gick 50. Alltså, av 50 elever skulle 22 vara killar
om andelen killar skulle vara 44%. Hur många killar skulle det vara i klassen ifall det består av 25 elever? Pausa gärna filmen och fundera ut svaret innan du tittar vidare. Vi går tillbaka till hästarna. Vi befann oss i det här läget, där vi hade kommit fram till att 4/10 av hästarna var svarta. För att göra detta till procent behöver vi med att omvandla det till decimalform, genom att beräkna 4 delat med 10. Vid ett enklare bråk så kan man ju ta det här i huvudet. Ifall det är ett svårare bråk så kan man slå in på en räknare. Oavsett vilket så bör svaret bli 0,5. För att sedan komma till procent så multiplicerar vi våra 0,4 med 100, eftersom procent ju betyder för varje 100. Detta ger oss 40%. Vi sammanfattar det hela i en tabell. Det första svaret man får är andelen angivet i bråkform. Ifall man vill ge svaret i bråkform så bör man förkorta det så långt som möjligt. I det här fallet kan vi dela både täljare och nämna med 2. Och då får vi 2/5. När vi beräknar vad 4 delat med 10 blir, eller 2 delat med 5, så blir svaret decimalform. I det här fallet 0,4. För att sedan omvandla till procent så gångade vi som sagt med 100. På matteboken.se hittar ni allt som har med matte 1 att göra. Så här ser sidan ut. I den orangea menyn till höger kan ni leta upp matte 1 och klicka fram till procent. Den här föreläsningen har behandlat det som i menyn kallas procenten, delen och det hela. Den har även behandlat det första exemplet under rubriken 3 grundläggande problem. Testa nu och räkna några tal i boken. Stäm sedan av så att du har uppnått föreläsningens mål. Det vill säga att du känner till och kan ange exempel på vad en andel är, att du har utvecklat en grundläggande känsla för vad det innebär att mäta en andel i procent och att du kan beräkna andelar och ange svaret i bråkform, decimalform samt procentform.